den andra vila. Vi gör precis samma sak, vi börjar på knä som ni gjorde nu. Men den som inte kör, det här har vi gjort tjejer, som ni har. Bara varför gör vi det tror ni? Precis, att vi får upp blicken så att vi kan jobba här. Men säg det ni ser, visa er själv och säg det själv.